Yes. Jag ska bara ha det. Jag ska bara ha det.
Bra, bra, bra! Bra! Snyggt, Tobbe! Bra, Tobbe! Bra, bra, bra! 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 Bra, bra, max 17 16. Det är ja. Ja. Fast det man ser en äldre ut. Ja, det är det. Ja. Så är det. Det var det som var. Det är lite små. Lugnt, ah, lugnt och sär. Ta emot den där. Nej, men han måste. Bort, ta bort. Lägg inte press, lägg inte press. Nej, det är ingen press, men han måste tänka. Bra, kör! Ja, kör, kör, kör. Jobba här! Kom här, kör. Hur då? Skott. Skott. Ut med bollen. Come on, man.
Thank you.
Ja me utakmic. Pa Chile i bro vala čovjek. Dvajan za Chile. Vama bro! Jest, jest. Bro vala zapucava penal. Dala i... Ma ona je stari. Ja. Pa jest. Ajde. Ajde. Ajde, čao. Kaže. Aha, okej. Jes, jes. Dobro. Adesin! Okej, okay, ajde, čao. Ja, ja, okej, okay, ajde, ajde. Kom igjen, du!
Hajde, sudija, gotovo je. Razumio sam ga ja šta ga Thank you.
vidite mene, a niki i samo moj klasu. Hallå, tummen är Jäke. Jag har stått in på den nu dess tid. Hjälp honom, Rolsson!
Thank you.
Sättes. Jag ska till sportbaren där. Aha. Okej. Hej, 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 hej
predstavljate žuti karton. Sierra Tor Ramsey. Come on.
E sad. Femtvo. Fjärdemo. Bra grubbar, kom igen! Femtsvaj. Fyrte tur. Vale, ya. Hoy vete a la sala.
5-2, 5-2, funkcionuje.